God morgon. Alltså det är så konstigt, det är så sjukt. Alltså nu har jag vaknat. Alltså jag har ju jobbat på Lidl och börjat sex. Jag gått upp såhär kvart på fem på morgonen och bara... Nej, men då har jag sovit ända fram till 10 typ. Och jag ska bara förbereda mig lite. För snart ska jag åka på kryssning. Eller snart. Om typ 2 timmar ska jag åka iväg. Men! Jag har inte börjat packa än. Men jag känner också så här, hur mycket kan man behöva med sig till en kryssning? Du behöver med lite fina kläder, lite badrumsprodukter. Sen är du good to go! Många av er skulle nu anse mig som sent, eftersom att jag ska om cirka en timme åka till tågstationen här i Norrköping. Och det är att ta en buss till... Ja, men nu vilken båtcentral man åker till. Värtahamnen är någonting som klingar i huvudet. Men det låter lite skumt. Men eftersom jag ska åka om cirka en timme. Och jag har precis fixat mig själv. Och nu ska jag börja packa inför resan som man kommer här. Jag kanske lite sent ute. Men vad gör det om 100 år? Liksom jag har inte så mycket med mig. Liksom lite hårspray. En nice väska. Alltså det här är en jättebra väska från Morris. Jag recommend. Den är bra för en liten weekend och vad man nu ska göra. Sen så tänkte jag att alla så här skönhetsprodukter. Och typ så här typ som vax. Parfym, ja men serum och hudkräm och nattkräm och all möjlig kräm och krämer i alla möjliga mängder lägger jag på så här ifall de skulle gå sönder så ligger de och drar sig på så här, för jag hittar inte min necessär. Man bara, jag har typ 5 stycken. Man bara, varför är det klart alla sina necessärer? Oklart. Vi har med allt möjligt roligt, till exempel en liten steamer så kan stryka på kläder. Alltså jag är superredo, jag har matlåda här som alla tar. Man bara, aaah, varmt. Och sedan så ska jag se en YouTube-video här. Jag kanske inte ska se den här, men liksom det råkade poppa upp lite här. Matlåda som sagt, och om cirka en timme ja, så ska jag åka då. Liksom jag känner mig så här, jag funderar på att ta med mig bara lite smink, liksom bara för att kunna så här, jag ser mindre trött ut. Jag är inte riktigt bestämt med mig, I think. Jag ska se någon bang glow in your face, och jag bara, åh, vilken härlig pojke. Ni förstår. Så då är jag på väg ut, alltså det är faktiskt ganska varmt och skönt, det är cirka 17 grader ut. Det blåser lite, men jag känner att det är mer kläder såhär. I värsta fall så får jag väl bara köpa en tjock tröja ute på kryssningsfartyget. Jag vet inte hur man kan köpa kläder, men jag vet inte om en tjock tröja, så jag vet inte. Jag tänker såhär, jag har säkert glömt någonting, men vad gör det här med 100 år? För att vara i spårvagnen, och jag vet inte vart jag har lagt mina solglasögon. Jag bara letar, men de ligger säkert på någonting jättelogiskt. Alltså säkert superlogiskt, men att inte jag vet själv vart jag lagt dem. I'm bitch number one! Gud, jag är så taggad. And bitch number 2 is here. Oh yeah. Alltså denna bussresa, alltså Sten, alltså vi ser så taggade, man bara kommer här och busschauffören bara, det är ingen jävla musik ner, man bara, alltså det är inget party, det är ingen som kommer här, man bara, nej, det här kommer inte gå, det är svåra, det går ut för, jag gör det om 100 år, jag har en person här framför mig som ifall lever lite life, man kan sätta åt honom i alla fall, så det är kul. Åh gud, alltså nu är vi avbussade, de var så 40 super, de skrek, de sjöng och de var, alltså, var allmänt kaos, jag orkade knappt lite med dem, grejen var att alltså, jag inte ens här som här stod 40 super som de hade. Kom igen Sofia! Du kan få ut den. Alltså det var så hemskt att man kom där och så bara, ni taggar inte. Nej, men liksom, de var ju super där 10 mars. Man bara, här kommer jag efter nyktra fredagen och inte kan tagga. Men, nu jävla kör vi brudar! Vi stod i Sveriges längsta kvalitén, tog alldeles slut. Och då hände ingenting, de skulle visitera varenda jävel. Och nu, precis när vi kom fram till kön, då försvann kön. Man bara släppte fibra ner varenda jävel. Man bara, hallå? Och jag satt i kö i onödan. Åh, här, inte okej. Nu får jag på jakt någonstans äta mat. Jag är också jävla hungrig. Det här är ju buffé. Det ska vi ju inte ha. Ja, exakt. Vi vill inte ha en svindyr buffé. Men så, någonting kommer vi hitta att äta. Jag behöver såhär, jag blir arg. Och då blir det ju inte bra till slut. Va? Finns det ingen karta? En karta? Nej. Nej, ingen karta. Mat? Nej. Oj. Oj, det är guacamole. Alltså jag bad om utan picklad rödlök. Det här är picklad rödlök. Men alltså jag beställde någon vegetarisk burgare. En vegetarisk ost. Alltså den är dubbel. Alltså jag kommer bli så mätt. Och sen vad du beställt, Olivia? En vanlig burgare. 200 gram. Och Sofia har beställt? Chicken bread. Wow! We are the burger company. Yeah. Men alltså jag beställde utan rödlök. Och så har jag drinks på väg. Jag vet inte riktigt vad det var, men det kommer en drink snart. Be nice. Nu är vi på tax free. Vi måste bara åka upp och hitta vart den finns. För att införskaffa oss lite alkohol. Festisk kväll. Bravader. Men Sofia här tar ett häte som verkar veta vad vi är på väg. Jag har på ett litet enkelt och simpelt ansikte. Vi har liksom täckt alla mött. Oj, det är köver. Är det där till tax free? Ja. Nej, men hallå. Men hallå, det här är Sveriges största kö. Det här har jag inte gått med på. Efter, alltså vad har ni gjort? Sluta, men alltså.
Vi behöver en riktig man som löser detta. Ja, för du är så jävla. Så om jag är riktig man och mer för mig är. Men vi har stått här lite högt, typ 40 miljarder år. Vi ska nu köpa lite sprit, vi ska leva. Men Oliver, vad har du på med? Få ut en. Så. Det går inte bra för dig. Nej, så nu ska vi till alkoholen och leva livet. Vart det nu är, precis som vi stod verkligen, vi kan ha typ 40 minuter, bara det är inte okej. Okay. Inte okej. Okay. Det är som puls, vakten på puls. Sega med flit. Raspberry cream, alltså det låter ju fett nice, men det är lite skumt. Alltså det är ens, men det låter gott. Men I ain't gonna try it. Alltså man fick Sveriges största lyx, eller alltså Riga största lyx. Det var någon som packade ens påsar. Men det packade den själv, alltså det var ju livets gåva. Men nu jävlar, det gick på typ 500 spänn. Nu är jag jävlar redo. Åh gud, mitt gick på typ bara 400 kronor. Och jag är typ såhär alkohol för resten av livet. Men nu kör vi. Och vart är vi på väg. Och sen så fanns en person på taxfreen. En kanske kund. Han var så jävla snygg. Alltså gud, ja. Typ choke with daddy. Du kan, jag orkar inte att han var så snygg. The pre-party has only begun. Nej men grejen är att vi sitter här, sen ska vi våldgästa någon. Vi vet inte riktigt bestämt vilka är, men någon ska vi våldgästa liksom. Vi tänker inte ha förfest här, vi vill ändå ha förfest. Vad heter skeppet? Vasa. Hur sjönk det? Vasa du? Fan vad jag älskar dig. Nu tog jag mig. Kör! Kör! Twerk! Twerk! Jävlar, är vi på väg till party? Hej, hej! Hallå? Sofia jobbar med att spela med Black Jack. Nu ska jag göra Sofia rule the fucking game! You gonna rule the game? Yes, you gonna do! Jag blir till din arme, så gräller vi till jag som följer med mig. Och du ditt sätta kompis och hon har någon pojkvän. Om inte så har jag en kompis till. Du är fucking bäst. Han är dog då. Du sitter och stirrar. Jag vet att du har mig. Så ska du trasa för mig med. Du ditt sätta kompis och hon har någon pojkvän. En kompis till. Nej, jag är kunga, men jag vet att jag är en kunga. Det är lite jävla kåne. Det är så jävla kul. Det är så fucking kul. Ja men det ska jag. Fattar du det eller? Det är så jävla kul. Det är kristning. Det är så jävla kul. Nu. Varför är det jävla jävla tjejer? En sak som sagt. Han är jävla kul. Han är Alltså grejen är att jag tar bort varenda person jag känner. Alltså grejen är som att, nej, jag går ut här ensam, förvirrad och bara, hallå, vart är mina vänner? Ingen vet, alltså jag vet inte om mina vänner är. Jag går ut här ensam och bara, hallå, någon? Nej, nej, inte den där jäveln jag känner. Men vad fan ska man göra? Hallå, någon? Olivia? Sofia? Dubbarna? Något? Nej. Jag orkar inte, så jag vet inte vart de är. Jag orkar inte, och bara hallå. Jag vill bara hitta någon jag känner. Så vad det var för det där. Det droppade en drink från min från ovanvåningen. Så det var enkelt att ta mig ner och kika. Anna Amelie, hon kan bara panna den sorg. Hon röjer upp i våra kanal. Jag vill berätta för att jag känner bort. Jag känner bort! Hon heter Anna Amelie, hon kan bara panna den sorg. Hon röjer upp i våra kanal. Alltså jag vet inte vad jag ska göra. Alltså vi har ingen täckning. Jag hittar inga. Alltså jag hittar bara folk vi har träffat överhuvudtaget. Men alltså, jag hittar inte just min vän. Alltså många gånger.
Alltså, jag vet inte vad jag ska göra. Alltså, grejer. Alltså, jag vet inte. Alltså, grejer. Jag kan ju bara gå och lägga mig, men då känns det stressigt. Alltså, jag orkar inte. Alltså, jag känner mig såhär. Alltså, mina vänner lämnar mig. Jag hittar ingen. Nej. Jag ska bara snabbt sätta ansiktet. Sen nu går jag och lägger mig. Nej. Alltså jag orkar inte. Man bara, alltså man lämnar. Alltså jag känner så här, man lämnar inte någon ensam. Sure, det kom fram en person och bara ville prata med mig. Men det var bara så fantastiskt underbar. Jag bara så ville vara mig själv. Nej. Gud, det är faktiskt frukt. Ja gud, jag tänker fan inte att det går. Hiss, är du uppe eller ner vi ska? Vi ska upp. Jag var skit. Det är strykt. Kan du trycka? Jaha, det var ingen knapp som blöst. Nu ska jag äta frukost i alla fall och leva life. Och sen sova några timmar till. Vilket också blir. Life! Och de är där, där. Jag är här. Vi är literally de enda som har orkat gå upp. Visst ser ni? Det är helt tokt. Det är bara vi här. Men... Nej, men vi har kämpat oss framåt. Nu känner jag mig fett redo, alltså ser ni, fett gott. Men kolla lite vad gulligt, alltså kolla vad gulligt. Alltså det är en mini pannkaka, alltså det är så gulligt. Ja, det är jättegott när man har typ sirap, men jag fattar inte vad sirapen var. Så jag typ orkar inte, för det är jävla dåligt. Och jag hoppas att det var jättegulligt med en mini pannkaka. Men sen säger jag lite allvarligt, men jag sitter här med kolslo på potatis. Alla bara, Fredrik låtsas så nyttig. Nej, inte vem man kan ta oss. Nu tänkte vi gå och lägga oss några timmar innan vi går och partar lite i Riga. Men det är nu den här tiden jag brukar gå upp, så man kommer hemma. Vad kommer inte, vad kommer sjuk, vem vet. Och där ligger Olivia och snarkar. Städare kom in precis och bara, åh, får jag byta soporna? Sen bara, åh, ska ni inte ut och parta? Ni är ändå i Riga. Man bara, nej, tydligen inte. För den där personen bara ligger där och sover och helt död. Hon är helt okej. Men den andra bara död. Man bara, hallå. Om städaren tycker inte att vi partar tillräckligt. Nej, då är vi mesar. Någon fastline för att köpa vatten, men dock var det så dåligt stil. Det stod att det skulle öppna klockan 11.30. 11.38 öppnade de och bara, inte ok. Nu ska vi se. Jag vill inte ha med bubbel. Orts vatten var lite stil. Ja, vi har intagit Riga, där vi har inte sett så mycket kul just nu. Vi är väl på väg någonstans, vi inte riktigt vad vi ska göra. Men, alltså det är så varmt. Alltså det är fucking 27 grader, 25, 26, något sådär. Alltså det är inte så här. Det är så nice, det är så fint, det är så härligt. Men jag har glömt mina solglasögon hemma. Men jag är där med 100 år. Nej, men så vi var på jakt efter att hitta någonstans att äta. Vi tar massor med uteserveringar. Vi är faktiskt, alltså det är så varmt, alltså jag orkar inte. Jag är upp, som sagt, massor med uteserveringar. Värme och sol, det kan inte bli dåligt. Och ja, så det var inte dyrt. Nej, det är inte dyrt. Exakt. Det är inte dyrt. Jag har beställt en drink igen, det var en operasprits för jag är så tråkig i livet, men vad ska man göra? Och sen så kom den in med den här, när man bara ingår det, kommer det kosta extra. Men jag antar att det borde ingå, för det känns ju mest logiskt, men man vet ju aldrig. Oklart här i livet. Och den här var så fet god, alltså den var mycket godare än den igår. Jag ska, åh gud, nej, den här, oj vad... Ja, nej, men jag har beställt en sesamsallad där. Vi gjorde ett rich again. Det är Sofia med gjort. Och vad tog Olivia? Någon tomatsoppa. Och typ så räkor och mussla. Alltså den ser ju fett god ut. Den var faktiskt inte så jävla dålig. Det var så här, det var en gul tomat. Så det är lite så här speciell smak, men det var inget. Nej, men det ser ju faktiskt smarrig ut. Jag har håll. Jag är döende.
Jag kommer att Sveriges första bondbrännande här i Kvartvågens. Hej, nej, vänta. Jo, neråt. Alltså, gud. Alltså, jag har så stor håll. Jag har också bränt mig! Men nu jävla! Jag kommer att få färdigt för att bränna. Ja, men same, hallå. Alltså jag kommer få sola så mycket solarium för att lösa detta. Same. Vi är på något sätt i café, liknande grej som heter Fastline. Vi har beställt en biff här, Olivia har beställt snacks för why not. Du är så söt, Olivia. Thank you. Okej, okay, han bara, du kommer få vänta 20-25, cirka 20-25 minuter innan får du mat. Är det okej? Okay? Jag bara, ja det är okej, okay, det är okej. Okay. Vem får sin mat först? Jo, Freddan. Så nu har jag någon biff här så jag är alltså, så taggad på mat. Alltså jag är så taggad. Det är lövbiff. Jag är taggad på mat ändå. Nu känner jag det blir fjärde gången hit. Vi har varit på taxfree 4 gånger nu. Och du har alltid gått bort och köpa tandkräm. Men nu ska köpa tandkräm så vi lär mig att se om det blir någon tandkräm. Så alltså, vi är så dumma huvudet. Jag har glömt om och igen. Men tandkrämsjakt. Okej, Fredrik. Ge så många klunkar hem vill till Sofia. Du får ge lika många, så mycket klunkar du vill till Sofia. 10. Det är 10 klunkar. 10 klunkar med kärlek. Alltså grejen är att de vi skulle förfesta med har redan däckat. Man bara kommer här. Okej, klockan är inte 21. Och de har redan däckat. Man kommer här bara så inte ens jag har däckat. Och jag är nog den som alltså, däckar typ fortast av alla. Hello! Thank you for staying. Jag tycker att man lär sig när man är cool. Check out. You wanna be friends? Fredrik är på tån och skiter. Han bajsar. Du lägger upp det här, Fredrik. Hoppas inte. Vi behöver det här på YouTube. De här faces behövs på YouTube. Ni är så roliga. Hej. Moderat power! Han var sosse så han räknas inte. Alltså jag är superhårdare än jag gör på min studentvecka. Alltså det går ut för. Och jag har härmat moderat pojkarnas dialekt. Jag går ut för. Det är jävla. Kan vi säga i alla fall. Nu är det med. Försökte få mig att köpa en t-shirt och bara, men det lockar tjejerna. Man bara, jag vill inte ha några tjejer, jag vill ha kok. Kok! Vi vill ha kok. Sofia, vad vill jag ha? Taggad igen. Gud, jag var otaggad. Men jag håller med! This is how you rock boss. Alltså den här killen, han är ju oh my god, se jag ska rädda som flanka! Alltså jag stod redan längs här jävla kan någonsin. Och sen så bara tog någon inte från min drink. Man bara hallå, vem tror ni att ni är? Man bara hallå. Har ni inte råd med egna drinkar? Var inte på en kristning? Det är nu man ska gå all loco gay och bara punch them with my purse! Men nej, jag är bättre än så. Horor. If I lose my way, I'll be fine. You still won't let me go. You won't let me go. You won't let me go. You won't let me go. I'll walk my way. Men shit, det är då. Jag var också YouTuber ett tag i år. Jag har haft min kanal i 3 år. Fredaste effekt är, ta med er egna muggar, slå svarta sugrar, då kommer de tro att det är drinkar från deras egna bar. Så kan man gå in i varenda bar, men fortfarande inte betala hutlösa jävla överpriser. I recommend, do this trick friends. Alltså jag har ingen röst kvar av att hångla och vi träffade några jättehärliga stockholmare, men... Den ena har jag hånglat med. Och sen är det nu för hon ska Olivia knulla. Så jag bara okej, jag går ut. Jag kommer tillbaka snart. Sofia knullar. Olivia knullar. Sofia knullar. Alla knullar. Knullar för dig. Nej. Men man bara okej. Jag löser det själv. Jag har det själv. Jag behöver ingen annan. Jag har inte några nya vänner. För mina vänner är faktiskt bara knullar. Så det är som nu. I have a new friend here. Ja! Ja!
Alltså. Alltså. Den är Fredda ramlar i en kartong. Grejen är... Är du känd? Nej, jag är inte känd. En. Eller, vem en vet? En hörn i en. Kommer ihåg oss när du blir det? Jag kommer komma ihåg er. Jag kommer ihåg det som... Jonas X och hon som var på 114-14. Eller slynorna på kryssningen. The queen is here. Ryggvakter. Nej, så jag känner, alltså jag vet inte vad som händer. Vi ska till en järnman. Mamma, vad händer här? Vi ska ta mat. Jag är så jävla kåt på vakten. Men alltså man är alltid lite kåt. Alltså jag inte kommer på typ två dagar. Man bara, hallå. Hallå. Du, han har ett viktigt samtal. Ja, då killar vi honom på pungen. Ja, kanon, jag kommer dit. Gud, jag har sovit. Vi är redo. Och nu ska vi bara äta breakfast. En ägg. Breakfast. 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 Vi sker det nu i alla fall. Och jag är så pinsam. Jag fram och frågade, nej men undom, nej men vuxen. Då bara, när du är 20 år så vuxen. Så går jag fram och bara, nej jag vill ha en ungdomsbiljett. Alltså jag är så förvirrad, jag är så glad. Jag har råkat köpa en ungdomsbiljett, men jag känner. Men jag säger ju bara sen att jag inte visste. Jag säger, ja men det är Norrköping till ungdom. Och så man bara, oj, shit happens. Men nu ska vi åka mot centralstationen. Och ta Norsborg. Jag är jättetrött och jättedöende, men jag känner så här. Så vi säger, vi är på ett centralt halv. Köpte någon lunchsteg, pommes, biasås. Nu hugger vi in, njuter av livet, bye. Alltså vi satt där inne typ nästan 3 timmar. Man kom där bara, hihi. Och hon där som bara var så här, trist att hon hatar oss. Och bespeka oss, hon bara kom där bara. Ja, bra dag. Antingen var det en dålig dag eller så tyckte man att jobba med som vi satt där i 3 timmar. Nu på väg till centralen, då tog man cirka en halvtimme. Åka hem och bara njuta av livet. Jag är så trött. Jag är så döende. Orkar inte. Det här är studentveckan. En sak jag dock har märkt är att min mage kaosspårar. Lux bara kommer här och bara... Den bara, varför kör vi kalko så många dagar i rad? Jag bara, sorry, I'm sorry. Sen så jag bara bajsat. Och sen precis pratade med min bror i telefon i typ en timme. Så man bara, oj men sitt, vi försöker se så mycket vi kan. Men han jobbar ju värre än vad jag har jobbat någonsin på Donk. Så man bara, nej, nu vet jag inte vad jag ska göra. Så jag ska sitta här och chilla lite vid datorn och sen packa upp. Ja. Ja. Jag vet inte vad som händer. I'm dying. Inside and out. Jag säger nej tillbaka, så jag är bara trött. Jättetrött. Törstig. Vatten. Mm, vatten. Mm. Hej bloggen! Hej! Och nu ska vi väl gästa dem här uppe lite granna. Och vi har med oss godis! Du är inte rädd för godisar. Det var allt jag köpte, för jag ville ha lite att snacksa på tågresan hem, men sen var jag inte sugen. Nej, för du var så jävla bakis. Nej, jag är inte, bakis, jag blir inte bakis. Okej, du är fortfarande full. Ja gud, jag har precis duschat och nu är jag redo och klar för att snart gå och lägga mig. Alltså grejerna, jag kommer inte somna riktigt än. Men känner lika man alltså redo i sängen för att känna, men nu börjar jag tiden komma. Då är man fan redo och klar. Och jag vill bara säga ett stort tack till alla som följde med på alltså kryssningen. Alltså ni har gjort en bra kväll. Alltså de som jobbade var allt bra, ni som var där, ni var fett bra, allt var fett bra. Och jag förstår fortfarande inte till exempel de där i partybussen bara, vi tog vår första grog 9 på morgonen, bara, jag hade precis gått upp då. Hur kan jag då ha tagit er andra grog? Men ja, det var allt för den här vloggen i alla fall. Hoppas ni gillar en liten helgvlogg och nu ska jag bara föra över den till dataprogrammet. Sen ska jag ålägga mig. Så jag hörs och syns. Glöm inte gilla, kommentera, prenumerera och trycka på någon annan video. Eller hur ni bara försvinna. Nej, men det var allting för idag. Hoppas jag inte sett allting för rött ut. Puss och kram.